och välkomna till Lund, till vårt utvecklingscenter där Connected Room Solution har utvecklats. Integrerade rumslösningar är ju främst framtagna för att ge nyttjarna av utrymmena en bättre användarupplevelse. Om man då sätter på sig de här post-covid-glasögonen om ett par månader så kommer man också se andra behov som ökat. Systemet då ser ut på det här sättet att jag har min rooms controller och detta här symboliserar ett rum då, och det här är då RPC.